Tror du att en dansk någonsin har sagt så? Nej, det är sant. Det behöver man inte i Danmark. Fantasi. Dette bliver sandsynligvis et stort publikumshit. Ikke også? Ja. Ja, det betyder faktisk på svenska. Altså, at dette her kommer antageligen at blive et jättestort hit, for publiken kommer at strømme til teatern. Tror jeg. Jeg tror jeg med. Det er sjovt at være skuespiller. Det betyder, det er grymt eller fett at være skådespelare. Mm. Mm. Kul, ja. Jag tillhör ju den yngre generationen, alltså vi säger gärna grymt eller fett. Vad är nu den? Ja, varannan vatten. Det är ju en bra grej. Men tror du att en dansk någonsin har sagt så? Nej, det är så. Det behöver man inte i Danmark. Fantasi. Ja. Full som en kojus. Full som en kastrull. Ännu en enhet, tack. En enhet till, tack. Säger man enhet på danska också? Det vet inte jag. Va? Ja. Är det Google Translate? Okej, ja. Att vara en del av Femina följs short. Det gör det ju. Ja. Att vara med i Femina ja. Känns fett. Ja. Som vi vet att short betyder. Ja.